Det är många frågor jag ställer mig om och om igen. Så säger Stanley Culbreth om dödskraschen i en vägtunnel i Paris som dödade Englands prinsessan Diana. Han berättar för The Mirror att han valt att tiga med respekt för de unga prinsarna Harry och William. Den numera pensionerade advokaten Stanley Culbreth blev vittne till bilkraschen. Nu, 20 år senare, väljer 69-åringen att öppna sig och han är kritisk mot hur fransk sjukvård hanterade händelsen. Varför det tog 20 minuter att ta sig fram till platsen och varför man valde att köra förbi ett sjukhus för att ta Diana till ett annat, det är frågor som Culbreth luftar i tidningen. Jag har alltid tyckt att det varit misstänksamt att andra krafter haft ett finger med i spelet, men nu, 20 år senare, ifrågasätter jag mer än någonsin om det verkligen var en genuin olycka, säger Culbreth till The Mirror. Den 31 augusti är det 20 år sedan prinsessan Diana avled i en bilolycka i Paris tillsammans med pojkvännen Dodi Al-Fayed.